Tjena, jag spår lite FIFA 14 Road to Glory med Answer på Ultimate Team. Om ni missade förra videon, gå gärna in och kolla på den. Vi gjorde tre stycken nyförvärv. Vi ska visa er dem just nu. Den ena var Naldo, så att vi behövde lite bättre defense där. 1,98 cm långa brasilianer. Vi köpte också De Siglio, helt okej, okay, högerback för 550, så han var ju billig. En till var Antonio Candreva heter han. För 900 coins bara. Två matcher vi spelade med, han gjorde två mål och en assist. Så jag är nöjd med hans. Men det är väl allt, så jag känner att vi går väl in i en match nu. Eftersom vi hittar en match nu då, ska vi fortsätta. Nej, vi byter till dem. Nej, vi kör med våra Liverpool-tröjor igen då. Åtvidabergs märke hade han det, jag tror. Oj, 74 är kemi, har han 76 totalt i laget. Han har ett helt guldlag i alla fall. Men alla har inte rätt kemi som ni ser. Men alla är i rätt formation, va? Ja, inte CM, de där som CDM sen, de är i fel position. Men alla andra är i rätt position. Men han är ju helt, de är ju helt fel ligor och landslag och allting är ju helt överallt. Men ändå, ett helt guldlag, det är ju liksom bättre än vad jag har. Så alltså, han hade Mascherano i backlinen där också. Han är väl helt okej, men får vi se hur den här matchen går då. Balotelli gör lite, oj, lite moves. Ah, men så skjuter han rätt på backen som står där och bara glor. Är det en offside eller? Det är det inte. Alessandrini, han försöker också. Nej, går inte. Nu då Balotelli. Det tog 29 minuter den här matchen i alla fall för Balotelli att göra mål. Han har gjort mål i varenda match, skulle jag nog kunna tro. Han är ett monster på topp. Mario Gomez gör inte ens i närheten av lika många mål. Jag tror Gomez har typ gjort 4 mål. Balotelli har typ gjort, jag vet inte hur många. För många i alla fall nästan. Och Gomez, när vi tar av trollen, att inte han gör tillräckligt många mål. Ja, men då visar han också att han kan göra mål. 31 minuten. Mario Gomez. Jag kom precis på att jag har två stycken Mario på... Mario på topp faktiskt. Mario Gomez och Mario Balotelli. Jag kom precis på Mario Brothers. Mario, passa till Mario. Över till andra Mario. Det är Mario som skjuter. Men han missar, det är Mario Brothers på topp alltså. Oj, Gomez. Eller vad säger Balotelli? Straffdomaren. Va? Hur kan det inte vara en straff? Jag får inte bort hela försvaret. Sen bara sänker han mig, men då man bara no. Det där är en utspark. Inspark kanske heter. Men aj! Han missar, vet du fan som var backing. Men var den? Så jag tror det var typ De Siglio eller någon sån här. Han bara ramlar ihop som en påse mjöl eller någonting. Och sen bara kommer han och bara glider igenom hela försvaret. Precis som Balotelli gör nu. Nej, fan. Candreva verkar som han är fri. Skjut också då. Nej, men det är en bra räddning. Candreva. Får han en till chans där? Ah, men vad fan. Sen är det en bra räddning igen. Och vi får en hörna. Ska det bli en repris igen kanske? Nej, det blir bara ett mål helt enkelt. Vem är det? Det är Naldo som är första målet i klubben då. Naldo i backen, den stora jätten, nickar in den. Det är 3-0 också. Och där kommer väl ragequitten då. Ska det bli en ragequit? Där har vi den, ragequit. Mål av Gomez, Balotelli och Naldo. Man of match blev Hernandez med två assister. Och Alessandrin fick också en liten assist på den där matchen. 3-0 blev det totalt och jag känner att jag hade inte ett enda skott på mål. Vi har 9 poäng i division 9 och vinner vi, det blir väl 2 matcher till, så har vi, behöver bara vinna en och spela oerhört en, så har vi vunnit division 9-titeln också. Men vi får se hur det går med den. Jag funderar om jag ska köpa en ny spelare nu också. Jag tror vi ska köpa en ny spelare som heter, ja, vi går ut och söker. Okej, nästa nyförvärv är Lulic, vänster mittfältaren från Lazio. Och så se om vi kan ploppa in han i laget också. Då får se, vi har 500 coins till, det räcker och inte till en ny spelare. Så vi får väl se vad vi ska göra med de pengarna då.
Alessandrini som är utan kontrakt också. Det var lika bra att byta ut han då. Så att Fernando behövde ett nytt kontrakt också. Jag har inte råd att köpa ny spelare just nu, så får bli ett kontrakt sedan. Jag har gått ut och sökt efter kemistil här faktiskt. Guldfot, jag vet inte riktigt. Jag är inte 100% säker vad den gör, men jag tror att det är någonting med något bra i alla fall. Så jag tänkte att jag tänkte ge den på Balotelli eller någon sån där. För man, det var ju en sån här tränaruppgift som det heter, att man skulle ge en kemistil till en spelare. Så det var lika bra att köpa den där då. För 400, det skadar väl inte så otroligt mycket i plånboken kan man väl säga. Det var inte direkt dyr. Men vi får kolla nu vad den exakt gör. Om vi kan klicka på. Jag tror att jag ska ge den till Balotelli, för det är väl bästa spelaren jag har i lag. Vad är det nu då? Tränaren behöver kontrakt. Jaha, då ger vi dig ett fint saftigt kontrakt då. Nu är de nöjda. Nu är de nöjda. Ska vi se här vad den där gjorde exakt. Jag är inte helt säker, men ja, skott, huvud, dribbling, det är väl perfekt känner jag. 400 coins den där, så ger vi den där. Så där, nu behöver vi bara spela en match i, vad heter det? Ja, det heter, vad heter det? Turneringar heter det. Så heter det, vi behöver spela en match i turneringar, så har vi ett kont, eller så har vi en hederlig, så har vi faktiskt ett helt fint guldkontrakt. Eller guld, vad snackar jag om ens? Ett paket säger jag, ett guldpack. Ska vi gå in i turneringen nu, men då offrar vi ju verkligen att få en förlust på rekordet där. För ju nu i de såna här turneringar är det ju mycket svårare motståndare, men what you gonna do about it? Ska vi kunna vinna en match i divisionen med det här laget? Det är inte så jäkla bra faktiskt, om jag är helt ärlig. Försvaret kan vara lite darrig, den där vänsterbacken, han ser lite svajig ut om man säger så, men vi får väl kämpa i alla fall. Vi får väl slita, vi får kriga. Lova att vi kommer komma upp på en så här, ja, tre legender, några team of the season, någon inform, så där liten man of the match kort kanske också, liksom varför inte typ. Ja, det var liksom den lag, den standardturen man har i, man har över sig själv. Nu verkar som att hitta en match äntligen. Det tog fasen lång tid att hitta en match. Aldrig varit med om att det har tagit så här lång tid att hitta en match i kuppen, men tog en 5 minuter i alla fall. Ja, nu får vi se. Jag hoppas han inte. Oj, 51 i kemi. Holy moly macaroni. Det där, oj, oh, jalla, han har ju för fan Company och Piszczek och han är ju ganska bra försvar, bara att allting är ur position och kemin är åt helvete och oj, ja, men det kan ju bli lite intressant match där om vi vinner den här matchen så. Det tycker jag nästan att vi borde. Då har vi fått ett gratis guldpack och det ska vi nu öppna i sista vi gör i den här videon. Jag brukar hålla mig till 2 matcher per video. Det brukar vara så här lagom i alla fall tycker jag. Men nu ska vi se om vi kan starta den här matchen och vinna matchen. Det var lite kul. Oj, Balotelli verkar ha ett breakaway. Skjut då! Aj! Dra ett inlägg då. Dra den på Mario Gomez. Hoppa! Men returen, Hernanes. Oj, men det verkar lägga, ibland är det så här helt smooth. Kolla, just nu är det så här fint. Sen helt plötsligt kommer det att laggsvackan. Och då bara laggar det här. Just du, nu, nej, nu slutar det bara för det. Nej, jag vet inte fasen. Det verkar lägga lite i matchen lite då och då. Men det ska väl gå i alla fall. Åh, skjut då. Nej, det är returen. Kan det, oj, jävlar vilken räddning han gör. Kan driva, missar ut. Oj, vad gör han nu då? Vad gör målisen? Är målisen drunk eller skjuta Kandreva? Den glider ju in också. Alltså, målisen, jag vill ta superräddningar. Bara, what the hell? Och sen bara slänga han ut den sådär. Det kändes väl lite onödigt. Och Kandreva ända därifrån. Han skruvar in den oavsett. 1-0 har vi där. Antonio Kandreva. Kandreva. Alltså, kolla på hans mittbackar. Han fällde sin andra mittback. Alltså, vad fasen. Hur hoppas vi att se den där på reprisen. Han gör en glidtackling, fäller sin, kolla den här. Där gör en glidtackling, kapar sin andra mittback. Och då blir han ju helt fikande det. Och han gör inga misstag. Det såg lite roligt ut där han bara fäller sin egna back. Och bara no. Såg ut som han hade blivit lite. Såg ut som vi hade betalt den där ena mittbacken. Att han, att vi skulle vinna den här matchen liksom. Betalar de lite.
Nu har jag drar in ett bra inlägg av Kandreva till Balotelli. Och där fick Balotelli sitt dagliga mål också. Man bara väntade tills målet skulle komma. Och vad händer här då? Ha en ragequitta, det hoppas jag verkligen. För om det fryser då, jävlar. Hoppas att det kommer en liten ragequitta. Det kan ju bli så här när han typ bara stänger av Xboxet. Då kan det bli så här, men där kom den anslutningen av. Kolla. Då fryser det sig för mig liksom. Så här blev det ju förra gången också någon ragequitta eller sådär. Om de bara stänger av Xboxet, då blir det sådär, ja. Och då fryser det sig automatiskt för mig liksom. Det är liksom bra EA. Nu blir jag också tvungen att dra en dashboard, så jag kommer väl tillbaka snart. Och nu har vi kommit tillbaka in till Ultimate Team här. Och jag hoppas verkligen att vi vann den här cupmatchen i alla fall. Kvartsfinal står det där i cupen. Det var väl roligt det, då vet vi det. Och sen har vi väl fått ett... Vadå? Begå matchdebut i en turnering, gjorde inte jag precis det? Men... Vadå, måste man spela en offline turnering? Du måste skoja med mig. Jag spelade en match här. Men vad the fuck? Fick jag inte ens en... Vad i helvete? Jaha, jag fick inte vinsten. Det kan alltså... Jaha. Det, kolla, det står där uppe. Innan matchen hade jag 8-0-0. Nu är jag 9-0-0. Så jag fick en vinst för det. Men jag gick inte vidare till kvartsfinal. Så ja, det var väl skitkul i det. Jävligt kul. Jag skulle haft ett gratis pack nu, men nu måste jag gå in en till i alla turneringsmatch och spela den, men det har jag inte tid med just nu, så det här får nog bli slut av videon. Det kunde ha blivit ett gratis pack, men det kommer väl säkert bli i nästa video i sådana fall. Hoppas vi kan, lämna gärna en like ifall ni gillar den här serien. Droppa gärna en like, vi kommer över 100 likes på nästan varenda video, så om vi kan komma över 100 likes på den här videon igen. Det hade betytt väldigt mycket för mig, det hade varit väldigt kul. Prenumerera på min kanal om ni är helt ny här. Gå gärna in och köp lite FIFA 14 coins på kaptenguld.se. Glöm inte att säga att ni hittar sidan från NCH där. Vår tacksam finns en länk i beskrivningen. Men följ gärna mig på Instagram, Twitter, Facebook, Twitch. Ja, det finns nog alla möjliga länkar där nere i beskrivningen. Så klicka bara på en av dem så kommer ni dit. Men det är allt för mig, så hej då!